Ett konstverk som fått oerhört stor uppmärksamhet de sista åren är Cirkulationsplats 2 av Stina Opitz. Det sattes upp i en ny rondell vid Linköpings norra infart 2006. Den lilla hunden av betong blev vandaliserad och så sönderslagen att den togs bort efter bara några månader. Efter några veckor satte någon dit en trähund anonymt. Någon natt senare hade någon gett hunden ett betongben. Stina Opitz var inte enbart positiv inför tilltaget att placera en ersättningshund i hennes konstverk. Men följden blev, efter skriverier i dagspressen, att rondellhunden föddes i Linköping. Snart hade alla rondeller egna hundar av de mest skiftande utförande. Det spred sig till grannstäderna i Östergötland och plötsligt var det ute över hela landet och även i Europa. Tänk vad en liten sönderslagen hundskulptur gav upphov till. På länsmuseet hade vi en karta där alla rapporterade rondellhundar prickades in. Några rondellhundar lämnades in och massor av bilder på dessa fantasifulla skapelser visades. En spontan folkrörelse uppstod ur ett sönderslaget konstverk. Nu har rondellhunden sin egen hemsida och man kan läsa om den i Wikipedia. Om du är mer intresserad så finns det tre andra digitalguider som du kan hyra. Fråga museipersonalen. Snart är du framme vid länsmuseet och kan lämna in handdatorn och få din pant tillbaka. Tack för att du lyssnade